Är det någon av er som behöver något? Jag verkar ha otur med skatter idag. Du behöver en liter mjölk. Eller liter mjölk. En liter mjölk. Då har jag här en liter mjölk. Är du med? Men vad är det för affär det här? Det här är en... Hålla för näsan Vilken otur du har. Vi har ingen liter mjölk heller. Ska vi ge oss på något annat? Frågan är, vad behöver du? En korv? Ja, ska det vara med ketchup och senap eller? Ja, okej. Vi går och köper en korv. Nej, tyvärr. Men, vad är det här? Nej, ni har inga korv här. Det här är ingen korv. Nej, det här är något helt annat. Vad gör hon? Ja! Är det det? Vifta på händerna så här. Nej, vi går ju troll i det här kan man ju rent säga. Jag skulle behöva lite kakor. Varför skulle du behöva? Kakor. Kakor! Okej. Och sen en tårta. Vi gör ett sista försök. Gå till affären. Kolla om de har kakor. Är ni med? Nej, tyvärr. Nej, det här ser vi inte kakor. Det är ju ett säkert. Vad gör han med dem? Ja. Men jag vet inte om jag vill det. Vad är det för sorts affär Det här är egentligen? en vit på rumpan affär. Ja. Vill du köpa?